Pang sommaren 2006 så skulle jag och Persson göra ett gig tillsammans i Järvsö. Uppe på Öjeberget. Uppe på Lillbabs pang. Och jag spelade först och därför kunde jag stå och titta på Perssons gig i lugn och ro och se hur bergen blånade där borta. Och halvvägs in i giget så fick jag en ingivelse att jag skulle skriva en låt till honom. Så jag gick in i logen och skrev en låt som jag framförde för Persson och bandet när de var klara. Jag döpte den till Hälsingland.